ukrainska soldaterna slåss, så strider de också för oss. Det minsta vi då kan göra för dem och för oss själva är att göra allt vi kan för att hjälpa dem. Ni borde skämmas, Vänsterpartiet. Det var ju en rollfigur. Det var ju en skådespelare. Jag som skådespelare. Vitsen är att det ska bli en upplevelse. Du betalar inte bara för harakiri-kommet, utan du betalar för att göra en upplevelse. Du byggde upp en rollfigur, harakiri-mannen, som står där och hetsar dig i början. Vem är som betalar? Horan, bögen, flyttar den där kuken. Så han som stod i Gamla stan och var arg sent, det var inte du egentligen? Det är rollfiguren. Han var aldrig arg heller. Aldrig. Inte ens när han skulle vara arg, så var han inte arg. Rör inte min vagn och gå härifrån. Oj. Jag rasister, är det du säger eller? Okej. Hjälp mig jute din jävla kärring. Den ilskan jag visade. Ты хочешь от нас? Уйди с нашей земли. Не хочешь сейчас уйти? Сядь со мной за стол переговоров. Я свободен. Сядь со мной. Только не на 30 метров, как с Макроном, Шольцем и так далее, как мы принимали. Я ж сосед. Меня не надо на 30 метров держать. Я не кусаюсь. Я нормальный мужик. Сядь со мной. Поговори. Чего ты боишься? You'd be better off with someone.